Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkomna till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av YouTubers Life. Hade vi öppnat? Ja, vi har... Upp, nu ska vi se. Här var en... New. Okej. Okay. Ah, ja. Okej. Okay. 12 av 24 kort. Okej. Okay. 63 totalt. Kunde man få mer lightbulbs av att shoppa saker? Jag tyckte jag såg någon kommentar om det. Vi tar och tittar. Idea. Ger det någon bonus här, det här? Det gör det ju faktiskt inte. Men vi skulle kunna köpa en creeper. Och en lite ljus och ljusigt. Så, tack. Bye. Bomb. Så ska vi göra en ny video också. Puff. Och det här går lite dåliga. De här spelen. De går lite dåliga nu. Så, okej. Okay. Ah, ja. Skit. Då får vi ta och gå shopping. Maze Young. Har det kommit något nytt spel? Den trendar ju. Det var ett ganska billigt spel det där. Bomb Girl Lizzie. Topps. Eller vänta, best rated. Everybody loves the banana, kör vi. Alltså där är första juli, 5 juli. Okej, okay, vi köper den här. Up. Bye. Thank you. Open. En creeper. I fönstret. Okej. Okay. Ba ba bam. Lite ljus. I hyllan. Och ett spel. Tack så mycket. Du har inte chatt. Ja, visst. Vi kan chatta lite. Oh, vänta. Upp. The Long Awaited Uncoded Arms. Har ni PSP? Är det där vi har? Nej. Åh, oh, ditt gamla tratt. Sitter ni här på natten och chattar. Klockan 8 på morgonen, förvisso. Så, jättebra. Reparera din dator. Och... Go shopping efter det. Pop. Amazing. Vad hette det nu då? Var det Unreal Moon Horror? Ska vi se. 1 juli. Top sellers. Cybernetic Beast Expert. 9 juni. Okej. Okay. Men ja. Ja, vi kör en game på det där först. Choose game. Unreal Horror Moon gameplay. Start video. Åh, vi skulle ätit sånt först. Continue. First look. Bam. Intro with effects. En apa. Game intro scen. Short comment. Jag vill inte slå så mycket poäng där. Ja, då blev det noll det där. Trattskaft. You ask all your pipper friends for lives. Okej, okay, det känns typ av sånt här. Trolling kritik. Thank you. Det är bara 14 kvar där. Off topic comment. Tjoff. Thank you. Där här. Funny kritik. Tack. Sen får vi köra sarcastic comment där. Murderous look. Sen var det slut. Bam. Klipp eller klipp. Så hade vi ingen som passade där. Så vi får köra en sån. Det behöver vi inte ha med ens. Om vi tar dig där. Så tar vi dig där. Och dig där då. Så. Adjust contrast. Great color. Blah, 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 blah. Background music.
process. Bra med intresse i alla fall. Över 50 får vara helt okej. Nytt rekord i videokvalitet. Trevligt. New level. New level. Publish video. Så ta och plugga lite. Och sen ska vi sova. Sen äta. Du är ju nästan klar med den här kursen alltså. Sakta men säkert. Nu ska vi se. 6 juli kommer. Ja, men det has been released för Honey PSP. Fast jag har ingen Honey PSP. Det var därför jag inte såg den där i storen. Ja, ja. Kolla, bara en tumme ner. Who edited this? Haha, Giancarlo. Ditt gamla tratt. Bom. Kolla vad views. Oj. Ja, vi ska läsa klart den här boken nu. Det är bestämt med för. Åh, nya kort. Egoistical comment. Tack. Greetings. I will let you know they hacked your phone and stolen all your pictures. If you don't pay me, I upload them to the internet. Nothing personal, it's just business. No way. Haha. Jag fick mer exp och mer subs för att det var bilder på mig i min pyjamas. Och som vi vet så sover han i sin kostym som jag har köpt åt han. Så att det är lugnt. Åh, snart är det klar, äntligen. Kom igen då. Läs hårdare. Läs hårdare då. $2,000. Då kör vi en... vad heter det? En vad heter det? Aha, kan jag... Aha, nu ska vi se. There's a rumor going on with, thank you better ignore. Vi ignorerar. Okej, okay. Bla bla bla. Hopp. Då har vi läst klart den här. Massa post-production. Tack så mycket. Du har inte köpt. Visst, det kan vi göra. Efter vi har sovit och... ja, jag är jättetrött. Sova, äta. Chatta med tjejen. Bomp. En topplur sådär. Bam, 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 bam. Har vi lite spaghetti kvar här? Mm-hmm. Mm-hmm. Så, då var den full. Tack, ska vi chatta med henne. Bla, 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 bla. Där har vi krypen. Kan vi få den hit så är vi nöjda. Tack. Tjoff, hej då. Och så ska vi påbörja en ny kurs. 3 dagar, 1 dag, 5 dagar. Kan vi ta något snabbt där nu? 1 dag. Basic video recording. Start course. Så tar vi den hit ungefär nu. Sen ska vi göra en ny video. Sov och äta lite bröd bara. Där har vi den. Tack. Puff. Sleep. Nu ska vi göra världens bästa video. Eat. Pappa. Snabb tupplur. Upp. Power nap. $280,000 visningar. Tänk om man hade fått det på alla sina videos. Det var lite bröd. Thank you. Replace. Alltså, vadå replace? Sluta med det. Unreal Moon Horror, gameplay, start video. Så, nu ska vi göra världens bästa. Continue. Buggat spel. Jag vet inte om det är buggat, men nu är det där. Sätt att spela. Varsågod. Kolla, 300 på en video nu. Start recording, tjoff. Slänga in den där då. Teknisk kommentar. Vi tar den där då. För att vi... Det hade något vettigt. Sarcastic comment. Game intro scen. Jag tror vi kanske en sån. Ja, det gick bra. Jo, vi kommer hard challenge. Yay! Just det, man kunde välja kort. Det skulle vi... Åh, det skulle jag tittat på innan. Cutscene. Short comment. Nej.
skitigt då. Det skulle bli världens bästa video. Epic game. Sing kritik. Ja, funkish. Topic. Pop, pop. Ja, kom ända till outrot i alla fall. Men, next. Pank. Ska bara dra in. Nej, vi kan dra in den där tror jag. Bort. Och då vill vi ha en sån. Sen har vi inget bra där. Så då tar vi den. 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 Och slutligen då den här. Men det är bara noll på den. Och den är sån. Ursling. Börsling. Boostar upp den. Boostar upp den. Och där går datorfanskapet sönder igen. Processa. Bra med intresse. Och lite level ups här. På det mesta tror jag nästan, va? Jadå. Alltså den här gamla datorjäveln alltså. Fy fan. Info. Där hade vi en repair. En gigahertz dator. Ah, ja. Reparera. Kanske köpa någon ny datordel då. Nu ska vi se 1 och 2. Vi köper en datordel för 200. Svårt, den här videon är klar. Vi kan ju fortsätta med kursen först. För vi kan inte av någon anledning surfa samtidigt som vi renderar och laddar upp. Datorn blir tydligen helt obrukbar då. Snart level up också, trevligt. Jag vill väl level 20, jag måste flytta liksom. I guess. I don't know. Bla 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 bla. Så. Giancarlo och... ja. Jag struntar faktiskt i Giancarlo. Han är bara en sad, pathetic little person. Han är bara avundsjuk. Ska vi se om vi kan... Mariana Jaislin. You can't hire. You don't have the right relationship. Okay. Hepp. Hepp, hepp. Nu ska vi se. Hon är 40 ranking. Hur går det för min ranking då? 51. $1,000 i månaden tjänar jag tydligen. Och jag betalar 320. Ja, men det är trevligt. Okay. Ja, den är klar. Vi ska uppgradera en datordel. Go shopping. French brick. Mantendo. Var det Mantendo jag hade där, eller? Jag tror det. Sluta plugga nu. Jag var nog snart klar. Sure. Börja med att chatta lite då. Måste hålla kontakt. Men du kan sätta dig kvar. Bla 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 bla. Bla bla bla. Kör så den blir full liksom. Bam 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 bam. Så en liten millimeter kvar. Tack så mycket. Och där. Så, go shopping. Ska vi se vad för delar vi kan uppgradera. PC World, please. 200 hade vi sagt. Vi börjar med keyboard. 79. Monitor. Oh! 450 kostar det dock. Mouse. Så, kan vi nog köpa något lite till här då. 290. 340. Headphones. 85, sådär. Ja, men då 240. Det där blev enligt det jag tänkte. Jag ville ligga på 1000 där ungefär. Så det blev ju helt okej ändå, skulle jag vilja säga. Thank you. Hello. Squad police for you. The computer is factory with powerful wires and blue form. Blah, blah, blah. Will you pay? I don't buy it. Obvious scam. Level up. Thank you very much. Light bulbs, talent points, new cards. Nu ska vi kolla in korten. Först ska vi ta den här. Bam. Jag öppnar upp de här. Ett nytt tangentbord. Det var snyggare än det är mer gaming tangentbord det här. Och en ny mus. Ja, yeah, den var snygg faktiskt. Och sen slutligen då nya hörlurar i guld.
Ta och sov lite. Först. Sen då. Ska du äta. Eat. Ba-ba-da-ba. Ska vi ha en ny video här strax. Liten hamburgare. Mm-hmm. Bam. Och så var det korten, ja. Då ska vi se. Intro card. Vi brukar få väldigt lite på, vad heter det? Okej. På script-grejen. Serious greeting. Men det låter som mig. Så. Det, vi behöver bara en greeting, liksom. Sen då ska vi se här. Oj. Transition card. Vi ska ha en funny comment, en sån comment, bort med den comment, topic. Ska vi se, har vi två sån, jag tänkte två varje i alla fall. Nu har vi två såna snurrgubbar, två arga, en teknisk, okej. Okay. Bodycards. Vi behöver en teknisk kommentar. Den har vi två av. Den har vi en av. Vi skulle vilja en lite låg där. Har vi teknisk också. Pang, pang. Outro. Kiss goodbye. Tarven Mens. Music outro låter bättre än kiss goodbye faktiskt. Men vi tar med en sån till också. Då ska vi se. Då har vi lite mer kort att välja. Jag vill ha några lägre. Eller någon riktigt fet ska vi ha. Här har vi 8. Jag tar väl en angry comment. Där är en bra greeting. En dyr greeting. Men det är bra. Egentligen då så kör vi in alla där. Transition. För det är de flesta liksom. Body då. Den kan vi ta. Undrar om det här är för vlogg-grejen. 20 och 24 står det ju liksom. Hallå. Final credits. Fade to black. 70 tar det liksom. Det går säkert att optimera det här mer. Sin greeting. Och sen ska vi ha ett sista kort då. Angry criticism kan vi inte ta. Okej. Okay. Chatta medan jag håller på med det här. Vad är det vi kan ta då liksom? Introvit logo. Så. 24 av 24. Tack. Bam. Så har vi chattat lite. Ta lite bröd. Ta och sov lite. Ska vi ha en ny video. Bread please. Ska vi ta två bröd. Vi tar en till. Oj. Eat. Sova först. Den blir maxad så att får vi 50 burps nu eller? Jakten på $2,000 fortsätter. Ja ja ja. Okej, det kan vi chatta med först. Honey Play Studios 2. Ska vi inte köra. Så, jättebra. New gaming video. Hur går det för den där nu då? Fortfarande 100. Vi kör. Gameplay. Start. Confirm. Bara kolla här så att det inte har dykt upp något nytt. Monodirectional. Vi har tydligen missat det. Full HD. Station 1. Go. Jump. Scares. Och skit. Bam. Så, då får vi lite intron här att välja mellan då. Vi går ut hårt. Den där kommer ju alltid med liksom. Så att det där är bra. Sen då cutscene. Sarcastic comment. Ja, det dög. Game tutorial.
technical comment. Loading screen with advice. Off topic. Här ska vi en sån. Vi tar för att spara lite. Badank. Och summary of the game. Det har vi ingen bra. Vi slänger in den där då. Det var lite överdrivet kanske. För att nu kan vi inte göra mer. Ah, dåligt. Den får vi med i alla fall. Den ska vi connecta där. Den connectar vi med dig. Får vi connecta dig så. Så och så. C20 nu på script. Mycket trevligt. In med musik. In med softfokus. In med color grade. Och sen kör vi då fade to black. Och så går datorn sönder. Alltså det är den sämsta datorn i världshistorien. New record. New record. Yes, box. Lite nya rekord. Mycket bra. Måste vi reparera det fanskapet. Alltså fy fan. Publish. Okej. Honey PSP. Jag tror det är den jag har. Big time gameplay video. Ja, visst. Det kan vi göra. Info. Prepare. 28 juli. Kommer nog spela snart här. Ja, ah, nyckort. Usch. Open. Så, där var du klar. Tack. Så måste vi vänta lite. Kan vi läsa klart den där? Och så ska vi sova och äta först innan vi gör den videon. Och så har vi nytt kort igen. Nej, det var bara den. Okej. New. Men det vill vi inte ha. Usch. Och det är Giancarlo och Editing. Som vanligt. Sådär. Bam. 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 Okej, tack så mycket. Yeah! Ta och ät lite. Gå och sov. Och då tar vi lite hamburglare. Så, och så sova. Och göra en ny video. På då Big Time Hair Salon gameplay. Inte så populärt spel, men vi måste köpa konsolen också. Hopp. Ah, ja. Vi får ju lite pengar över, så det blir rabatterad konsol skulle man kunna säga. Vi fick ju $400 för att köpa det. Vad kostar en sån Honey PSP då? 199. Inga problem. Bye. Tjoff. Kom igen. Ge mig den. Ät lite bröd så länge. Eat. Bread. Open. Yeah. Proff. Undrar vart den andra konsolen tog vägen nu. Men. New gaming video. Stopp. Gameplay. Starta. Ska vi bara kolla här. Stopp. Upp. Upp. Continue. First look. Sponsrad video. Det ska man vara tydlig med. Så. Boom. Bla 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 bla. Då ska vi se. Series greeting. Alltså den tycker jag om. Tjoff. Sen då så är det en fighting. Summer of the game. Vi går ut hårt här. Angry grej. Tjoff. Gör en short comment. You found the Easter egg. Kör den. Game intro scene. Har inga poäng kvar. Yippee-kay. Så. Vi har det bästa situationen. Då ska den in där. Den kan nog in där. Den kan in där. Bla, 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 bla. Så.
tjoff. Vi ska ha softfokus i alla fall. Tydligt där. Sen tar vi den. Och sen ska vi ha lite great call. Vi ska ha background music. Background music. Och sen tar vi add titel bara för att få lite mer där. Och process. Måste animera datorkraft alltså. Interstellar Cooking has been released. Och snart kommer en ny konsol som heter Nintendo Z. Nytt content record. Sen kan du starta en kurs. Har vi någon endagskurs här? Basic sound editing. Jättebra. Så, just det. Kursen kostar pengar. Det var därför. Sen är det bara läsa. Läs eller läsa. Lite exp. Tack så mycket. Känns som nästan tar en dag att ladda upp en hel video. Det är inte riktigt så i verkligheten. Om man inte sitter på modem. Eller, ja. Oj. Good job. Tack. Så, nu har vi nästan de där. Terrible video. Hated video and stupid video. Please retired. Kali, okej. Editing som vanligt. Och sen att jag säkert körde en konsol och ett populärt spel. Det är sånt som händer. Då ska vi se. Kan nästan läsa klart den där. Medan den där. Vi kan promota den. Spread the word. Varsågod. Bara för att bumpa upp den lite. Lair of the Demon. Egentligen skulle jag köpt det där spelet och gjort en first impression på va? Ta go shopping. Du är nästan klar med den där. Du får läsa klart den först. Eller? Ja, klockan är 5 på morgonen. Vi kör. Nu ska vi se. För det spelet kom 21. Ska vi se. Här, 26. Det är en dag har det varit ute. Jag tror vi hinner. Vi chansar. Let's take chance. Bomp. Tackar, tackar. Har vi lärt oss lite om ljud? Så det låter bra. Ja visst. Nu tänkte jag ju först gå och handla ett spel. Men. Uncoded Arms. Cybernetic Beast Expert. Ska vi se. Hall. PC. Everybody loves the banana. Det är juli är det ju. Topseller så. Juni, juli. Där. Nej. Juli. Pathetic Blood Thieves. Ska vi köra? Inte ställa cooking. Där. Bam. Bye. Snacka lite med bruden. Hålla uppe den relationen. Nu är det 28 del på sig. 2 dagar efter. Men vi chansar att göra en first impression. Så ser vi om det. Jag menar. Man skulle kunna förboka spel. Choose game. Ställa cooking. Nej. First. Start. Thank you. Bump. Ba-bump. Ba-bump. Go. First impressions. Det räcker ju att det är liksom så. Tänker jag. Det är liksom figgen testar. Bump. Och jädra vad jag hade glömt bort att äta och sånt där först. Interactive loading screen. Chonk. Sen är videon klar. Det blir en kort video. Ja ja. Bam. Och där går datorn jävligt sönder igen. Världens kortaste video. Varsågod. Men så är det med det. Tack och hej. Bra med intresse. Väldigt kort video. Editing får vi väldigt lågt ut, men bra med content. Tack. Publish. Världens kortaste video. Tack så mycket. Sen då så ska du återigen replace. Vi gör så här. Info. Upgrade. Vad händer då? Trattskaft. Ja. Info. Repair. Den börjar bli gammal alltså. Sleep. Eat. Start course. 2 dagar. 5 dagar.
Ta en 2 dagars kurs här då. Eller... Hmm. 10 dagar. Då får vi 8 EFX alltså. Nej, vi tar en sån kurs. Tjock. Den var blandad. Den tar vi inte study curse utan vi ska spela spel. Först. 1 och 6. Då kanske det är dags att uppgradera den här junken då sen. Vi gör en video till och sen ska vi uppgradera datorn. Spaghetti. Gud vad du är nidig. Gud vad otrevliga. Så, det var där klart tydligen. New gaming video. Kan vi köra en gameplay på den där också. Gameplay, start. Nu vill vi liksom fräscha i huvudet. Varsågod. 2 kallar vi den eftersom vi har en first impressions också. Detta suger. Gud vad positivt. Snart 300 000 subs också. Vi kör den där. Bamp. Cutscene. Off topic comment. Nej. Det skett sig. Tratt hål. Halveras det här nu eller är det... Nej. Loading screen with advice. Final comment. Hepp, skit dit då. Fan. Epic game. Skrik lite. Tydligen populärt. Main menu. Short comment. Hard challenge. Funny critic. Hepp, skit dit. Jag vill ju till outrot så jag får ett outro i alla fall. Sarcastic comment. Det är det jag råd med. Men vi kommer inte till outrot. Bam. Sen har vi 0 när vi kommer till outrot. Usch. Ushi bushi. Ushi bushi bushi bushi. Jaja, och så går datorfanskapet sönder igen. Sen har vi ingen bra här. Det med nollor vet du fan. Vi ska ta med alltså. Det tar vi med. Sen behöver vi lite grönt. Och sen behöver vi lite ljud. Och så den där funkar ju där faktiskt. Men om inte du funkar bättre faktiskt så. Nu skulle vi haft outrot. Så, det var det. Computer, blah, blah, blah. Hej, hej. What's up? I'm going to party. Ja, visst. Jag ska bara köpa en ny dator. Vad händer med videon? Hallå, kan... Okej, vi går på disco först, ja. Mm. Det är det vettigaste att göra när datorn går sönder. Han blev så deprimerad så att han går på disco. Yay! Tack. Kan vi... Så, flirt, kiss, dance. Tada! Kiss passionately. Nu ska vi se om vi kan fria. Nu är det mätaren så full det går. Vi har ändå träffats här en 2 månader. Ska vi bara se först här. Accept. Okej. Nej, trattskaft. Ja, vi får vänta lite. Vi får dansa lite då. Kan vi göra något annat här förutom att tala med... Är det där Giancarlo? Nej, det var det inte. Vart har vi han? Kan vi ge han en käftsmäll? Irvin. Hi. Skylar. Brogan. Simon. Elisabeth. Vad är det som... Jaha, det är någon som dricker väldigt tungt. Ah, ja. Tåk. Hugg. Ja, ah, jag får... fria till dig någon annan gång.
bla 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 bla. Och sen kiss och sen leaving. Hepp. I'm leaving. That's enough. Ingen bra kväll. Ingen bra kväll alls. Nu ska du fixa din video, ditt trattskaft. Ja, just det. Vi ska replacea den också. Go shopping. Vi kan använda den för att shoppa i alla fall. Det är trevligt. Ja, exp. Tack. Bam. New cards. Thank you. Thanks. Tack. Go shopping, så här. Hallå, go. Eller måste vi repara den först? Ja, det måste vi tydligen. Info. Repair. Börja jaha, den är så trasig så jag inte kan reparera den själv. Läs lite på din... Okej, du startar aldrig den kursen där. Tänker vi tar den här som ger väldigt mycket olika... saker. Hopp. Jag ska köpa en ny dator så fort han är klar. Bam, bam, bam. Tack så mycket. Go shopping. PC World. CPU. Den senaste. Bamp. Bye. Så, kan du gå och lägga dig. Äta lite. Bam. Tack så mycket. Open. Yeah. Ät lite bröd. Great video. Sådär. Då ska vi se. Måste jag göra om samma process, va? Eller? Jag har missat något. Jag kommer inte ihåg. In med dig. In med dig. In med dig. Sen var det ganska låg grejer här. Det var ingen etta, nej. Vi skulle behöva lite mer grönt. Tjoff. Och vi kan ta in den där också. Vi gör så här. Tjoff. Så. Sen behöver vi mer där. Vi behöver mer där. Mer där. Så slänger vi in titel för att vi kan. Vi har ju fått mer renderingspoäng. Process. Den här videon dröjde väldigt mycket på grund av tekniska problem. Skrev han på Twitter sen, säger vi. Kommer ingen video idag för att datorn gick sönder. Så, då håller den på. Då kan du ta continue course. En nytt kort. Bra. Usch. Vart? Ska vi se när den här laddar upp. Den ska vi nog till och med ta och promota lite. Sen att det kostar pengar är lite fjantigt. Ladda upp. Undrar om det är level 25 då som jag måste flytta på. Det har alltid varit en level cap på alla. Ja, Giancarlo editing. Han är så aggressiv. Promote. Accept. Publish video. Så. YouTubers life. Hell. Aha. Giggity. Ja visst, kan vi gå på film. Men du kan sluta plugga då i så fall. Så. Go to event. Bom, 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 bom. Och det blir nog det sista vi gör i det här. Kan vi intervjua henne. Ganska bra med burbs. Dong, dong, dong. Record interview. Då ska vi se. You begin to music intro. Jättebra. Jag vet inte varför det här med guldkort, vad det innebär.
Men då ska vi se. Do a trap version. Testa, undrar om man får... Nej, okej. Okay. Jag skulle bara testa där med guldkortsgrejen. He responds to a better YouTuber than you. Constructive criticism. Off top the comment. Answers a long question with a simple no. Ja. Hepp. Spontaneous screaming guy in the background. Sarcastic comment. Bam. Och så hade vi inte mer. Tack så mycket. Next. Edit and when you come home. Flirt. Hug. Och give a gift. Sen kan ni... Tack. Tada! Undrar man när man fattar att hon är med på att gifta sig då. Bom, bom, bom. Ursäkta. Kändis coming through. Douchebag kändis dessutom om man säger så. Thank you. Klick. Ursäkta, du blockar min shot. Tack. See the movie. Bam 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 bam. Sätt dig där du. Pop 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 pop. Så där. Hej. Så lär vi känna en ny person lite random så här när vi är på dejt med vår tjej. Inte så snällt kanske. PC has been released, the best console out there. Ja, får man snacka med henne i ett par sekunder då. Det här är den tråkigaste delen av spelet nästan när jag ser på film. Man får lite sömn av att sitta här på bion. Man relaxar alltså lite. Och lite hunger också tydligen. Ja, dags att gå hem och redigera video. Åh, vi har snart 300 000 subscribers. Let's go home. I'm leaving. Stop talking. Jag sitter nog med likadan också. Yeah! Full HD, bla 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 bla. Ska vi se. Då ska den vara på omnidirectional där. I övrigt så här. Kolla, med 30 renderingspoäng. Mycket trevligt. Interview with a sur flickvän. Så. Gud vad den här rullar in. 364 000. Aj. Jaha, vi gör väl en sån då och en sån då. Sen slänger vi in dig där och dig där. Så behöver vi color grade. Vi behöver en sån. Fokus. Ska vi se, då har vi 10 poäng kvar. Borde vi kunna... Nej, det kunde man inte. 7, okej. Okay. Tog den. Ah, ja. Det får bli bra. Process. Bra med intresse. Det här kommer bli stor, känner jag. New record video quality. Very nice. Very nice. Ja, kära tittare, vi gör så att vi avslutar här för idag. Vi har 300 000 subs. Woohoo! Nintendo. Spooky Night Jamboree. Jag kommer ju glömma bort det om jag accepterar det nu. Bra med pengar och bra med X, men nej, tyvärr. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och om ni inte prenumererar så tycker jag att ni ska göra det. Så får jag tacka så mycket för att ni har tittat. Hej!
Ja, nu kan jag äta större fisk. Take this. Trattskaft. Woppa. Nytt rekord. Continue. Vad är en stjärna? Dåligt. Okej, då ska man välja en ny bana då. Play. Rubber Ducky Diet.